strömmen, så är det egentligen bara en ventil som... När du trycker in knappen så öppnar ventilen till luftstarten. Det går bra. Det är inte mycket elektronik här. Nej, det är ganska simpelt. Det var nummer 5 i produktion där. Och det är nog under short tons. Eller 1,92 kan du se nöjaktigt. Skär är 7,5 meter brett. Det är 30 högt och maskinen är snart 100 ton. 50 meter lång. Sätt en gammal General Motors Detroit diesel på 16 cylindrar och 18 liter. Dricker 100 liter i timmen. Arbetar. Det är Sverige. Första lagföringen här bakar i 2,90. Så synd jag att det står som det är, så har jag intresse för allt av motorer. I och med att det är så stort och det är så sjelden utgave, så har intressen helt slett därför. Laget är ju världens största serieproducerade skrapare. Och hur många det är i världen idag, jag vet inte. Kanske 2. Jag är ju en av oss. Men egentligen att stereo så många år så är det egentligen ganska det. Det är ju en gammal skrapare från 1970. Jag kom till Rann & Gruver i december 1980. Fra Phoenix i Arizona. Hun var rullet 900 timer. Det er jo litt spesielt. Det er jo en gammel totaks diesel på 700 hester. 16 cylindre og 18 liter. Så det er jo majestetisk. Og det stod lengst tid egentlig å puste ned alle tilt og luftcylindre. I og med at hun stod åpen så lenge. Da hun steinsprut før i tid og begynte å ruste i senere tid. Og et rurt der, hun litt trøkk på motoren. Og temperatur på giggasen, temperatur på motoren, lufttrøkket. Hvor mye spenning vi har på anlaget. Så det er ikke så mye mer. Ja, så har vi jo timetæreren som står og butter og går.